But if I sound tired, it's because I haven't even gotten to have my Red Bull. Fågel jävel, hello! If you feel like you need it, sure, go for it. Okay. Men man kanske ska ta en Red Bull ändå. Så man kan spela lite bättre, tänk på det. Om jag tar en Red Bull så kanske jag får första plats för att jag kommer ha så mycket koffein i min kropp. Does my Swedish sound weird? Your Swedish sounds Swedish. Ah, thank you. Tack så mycket, grabbar. Nu ska vi köra hårt. That sounds so bad. I sound like an old person. When I speak Swedish, I sound so formal. I hate it. Alltså, det går inte att snacka svenska på stream, för jag blir så typ nervös. Jag vet inte vad jag ska säga. Oh! Idol channel started!